välkomna till Andreas Reseslund här från Sri Lanka. Och i denna videon så ska jag se vad jag får för de här 1000 svenska kronorna. Så 1000 svenska kronor är 30 000 rubis i de srilanska rubiserna. Och det första vi ska göra det är att äta en frukost som kostar 2400 rubis. Och det är cirka, om man har den här kalkylatorn, så är det cirka 80 kronor. Så häng med på en video. Hur långt kommer jag på mina svenska kronor? Hur långt kommer jag med 1000 svenska kronor i Sri Lanka? Jag får en frukost i alla fall. Så vi ses. Ja, vi ses till frukost. Så då börjar vi med mangojuice. Så skål! Aj, aj, aj. Så, då har jag fått in resten av frukosten här då. Så då, men det är det här man får för 80 kronor. En egg poppers heter det. Ja, något, ja, mer ägg. Lite linser. Och kokosris typ. Och någon, jag vet inte riktigt vad det här är. Ja. Och man får juice också. Och så får man kia såklart. Det här kostar 80 kronor i Sri Lanka. Så ja, jag ska väl äta min frukost nu. Så ses vi i nästa klipp. Vad man får för 1000 kronor i Sri Lanka. Så jag har typ 920 kronor kvar att spendera. Så, då ska vi ha lite massage för 4000. Jag kommer inte ihåg vad det är i svenska pengar, men jag ska lägga upp under. Så ja, lite massage. Så, då var massagen avklarad. Och det här var min massör. Hello. She was very good. Så nu är jag väldigt avslappnad och dricker lite te. Så för 130 kronor fick man en backmassage, ryggmassage och nackmassage. Så ja, det var helt klart värt det. Jag har längtat efter en massage så länge som helst. Så ja, och härnäst ska jag nog visa er vad man får för hur jag bor helt enkelt. Och jag betalar 50 spänn och det är 150, eller 1500 rubens. Och jag bor i två nätter så det är 3000 rubens. Så, då är vi tillbaka på vandrarhemmet, eller det är första gången ni ser det, men jag är tillbaka på vandrarhemmet. Jag har varit där några, ja, en natt, så andra natten nu. Så ja, här har vi min säng. Ja, 100, vad säger jag? Jag får säga 150, jag säger det ska vara 1500 spänn. Kostar det utrymmet. Så får man en väldigt härlig toalett här också. Så ja, så det får man, kan ja, 3000 rubens betalar jag för två nätter. Så helt okej pris, de billigaste man kan bo här på kusten. Så ja, får se vad jag gör med 1000 kronor härnäst. Vi har väl några, vi kanske har bara av, ja, vet inte hur mycket jag ska räkna på det. Kanske 600 spänn kvar eller något nu då, efter man har betalt boendet och så. Så ja, bra valuta för pengarna hittills. Så, då har vi 21 000 kvar att spendera. Sen har vi bränt 1000 spänn. Oh, men vi har alltså 700 kronor kvar. Så vi har egentligen bara bränt 300 spänn än så länge. Och ja, så vad vi har vi fått hittills, en liten summaro. Vi har fått en frukost, vi har fått boende på nätter och vi har fått massage. Och ja, vi
Vi får se vad vi får härnäst för de här pengarna. Så häng med när vi spenderar 1000 kronor i Sri Lanka. Yay! Här känner man sig rik. Med potatismos tänkte jag, och sen ska jag köra en limejuice, och limejuicen kostar 750 rubens, och vad kostar räkorna, ska vi se här, räkorna kostar så mycket, oj vad långt bak det var. Ja, räkorna kostar så mycket som 2650 rubens, och vad det är svenska pengar, det får ni veta om ni fortsätter att kolla på videon, så att säga. Ja, vi får se när den kommer in, får vi även det svenska priset. Så häng med på en middag på de här 1000 kronor dagarna. Jag tror att det kommer att bli imorgon, sen tror jag att mina 1000 kronor är slut. Då får man ta ut mer pengar helt enkelt. Men ja, men nu är det middag. Nu är det middag. Så ja, det är spännande att se vad man får in. Potatismos och räk. Så, nu har jag räknat ut vad det är i svenska pengar. Det är 114 kronor i svenska pengar. Så en räkna med potatismos och en lime-dryck. Limejuice. Det kostar 114 svenska kronor, så lite dyrare än frukosten, så att säga, men jag tror att det här kommer att bli bra, så häng med. Så, då har jag fått in min limejuice här, så ska vi smaka den. Skål på den. Ah, jag älskar de här juicerna de gör alltså. Ja, nu väntar vi bara på maten då. Ja. Så, då har vi fått in maten här också. Ja, som sagt, räkor och potatismos. Så, ja, och sen har vi fått in en liten sås. Eller ja, tomat. Ja, frossade tomat tror jag. Ja, det ska väl smaka bra det här. Ska vi testa vad det är för, om det är något. Någon kvar på potatismoset. Kolla. Oj. Ja. Ja. Tummen upp till Lanka. Ni kan laga mat. Så det här kostar för typ 113 spänn. Ja. Det är klart godkänt. Ja. Nu ska väl trycka in det här. Så får vi se vad nästa utgift blir på de här 1000 kronorna. Men glöm inte bort på det här. Så kostar 290 rubens.
Inte dumt. Så ja, fortsättning följer. Får se hur mycket pengar jag har kvar efter den här kvällen. Så då har vi käkat frukost och jag har tagit en buss och ja, som ni såg så kostar bussen 130 ruben, så det är ja, typ 4,50. Så nu ska vi väl hitta någonstans att bo också. Nu har jag tagit mig till ett nytt ställe, så ja, men här verkar det inte finnas något internet, så vi får väl gå och leta lite. Så ja, yes, men nu är jag i något som heter Hickardia och så här, ja. Man namnslaktar ju alltid när man utreser, men ja. Så vi får se hur mycket pengar vi har kvar nu på de här 1000 kronorna. Jag tror inte, ja, jag tror vi börjar närma oss 400-500 har jag nog kvar. Så ja, vi fortsätter vår funderar video. Så där, då har jag hittat ett vandrarhem och precis som ni såg så har ni fått duscharna och toaletterna, och här så betalar jag för 2 nätter betalar jag 5100 rubis och det är 85 kronor per natt. Så 170 kronor betalar jag. Det är ingen frukost. Det är väl, ja. Så det är väl helt okej det här. Så vi får se. Ska vi se min vart jag ska sova också. Det är faktiskt här inne. Lite mörkt här, men ja, det blir lite så här. Här har vi min säng. Här ska jag spendera 2 nätter minst, eller vad. Det verkar vara väldigt nice här. Så ja, men vi får se vad som händer. Nu får jag ska räkna pengarna och se hur mycket jag har kvar. Jag tror inte jag har så mycket kvar nu. Men ja, så lite mer vad man får för 1000 kronor. Så fortsättning följer vad man får mer för 1000 kronor. Behöver då lite mat. Det blir inte jättemycket aktiviteter i den här videon. Så. Du har köpt mig mangojuice till. 800 rubel kostar det. Eller 26 svenska kronor. Men ni ska kolla på utsikten här. Väldigt bra. Då. Och så har jag beställt in en spaghetti också med kyckling. För 150 rubel, så jag tror jag var typ 50 spänn. Så. Totalt blir det väl 78 kronor, typ 80 kronor för det här. För en lunch då. Lunch med mangojuice. Och på ett väldigt bra ställe. Jag vet inte, det ligger mellan 70-80 spänn ändå. När en bra måltid. Så ja.
Så, då har jag fått en liten pasta här också. Spaghetti, men det blev en pasta tror jag. Ja. Så det var den som kostade 50 spänn. Ja. Smakar gott eller vad? Så. Ja. Som sagt, vi får se hur mycket mer pengar jag har till den här videon. Men vi äter upp, sen så fortsätter vi vår 1000 kronor spenderar vlogg. Så vi ses i dess. Ha det bra till dess med jag. Vi ses snart. Och så, då har jag kommit till ännu en beach här. Då har jag köpt mig en öl. En Lion Beer, som ni ser här. Och en Lion Beer här i Sri Lanka kostar så mycket som 1000 rubens. Och det är ungefär 35 spänn. Så får man för en, ja, 50 centiliter. Så det är helt okej, va? Så, ja. Ska avnjuta nu, eller första ölen på stranden faktiskt, va? På den här resan, eller? Ja, kommer inte ihåg, men jag tror inte jag har druckit så mycket öl på stranden just, så ja. Det viktigaste var ölen kostar i landet, så 33 kronor, 35 kronor på stranden. Ibland är det lite billigare, 800 vart med, 750 är nog billigaste på restauranger. Så ja, tummen upp för det. En kokosnöt som ser ut som en typ gris, ja, kostar 310 spänn. Oj, oj, ja, det var man väg. Man får rätt mycket för de här 1000 svenska kronor i Sri Lanka. Det är fortfarande till slutet på pengarna, så vi får se vad vi får mer. Men skål! Kvar, alltså ungefär 100 spänn kvar på att spendera på de här 1000 kronor, så jag har redan dragit 900 spänn på två dagar. Så det blir väl en middag som vi avslutar med. Så ja, häng med till sista 100-lappen, eller sista 3000 på de här dagarna, de här 1000 kronorna. Ja, så häng med till middag för att avsluta det här lilla experimentet, vad man får för 1000 kronor i Sri Lanka. Ja, så men först ska jag tillbaka till vandrarhemmet och duscha tror jag, och byta kläder, eller ja, byta kläder, så häng med till middag, så se vad det blir, ha det bra. Men så, då kör vi det sista här nu om. Jag har beställt en pasta carbonara för 2300. Och sen har jag beställt en lemon iced tea. Och ihop blir det 3000, alltså 100 kronor. Och det är det sista jag har råd med på den här lilla
1000 kroners utmaningen eller redovisningen eller vad man ska kalla det. Så ja, vi får se hur det ser ut. Men ja. Så det var de 1000 kronorna. Och vad fick? Ja, jag fick ganska mycket som ni har sett. Några 4 nätter på vandrarhem. Många två frukostar, middag, lunch, en massage. Så ja. Så jag kommer väl avsluta med den här måltiden, så får vi se hur den blir. Men tack för att ni har tittat, så gör jag väl kanske så en lemon icy som sagt. Oh. Det var lemon. Det var inte lika gott som lemon juice som måste jag säga, men ja. För ja. För 30 spänn så funkar det. 100 spänn då. Ja. För 70 kronor. Totalt är det 100 spänn. Mm. Ja. Det är en pastadör då. Ja. Men vi ses i nästa video. Vart vi nu är. Ha det bra. Skål med pasta.